Och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Som sen så kör Fortnite, jag kör Creative. Och här kan man flyga. Så kör ni Creative om ni ser någon flyger. Ja, säg inte att det är flyhacks. För man kan också fixa inställningar så att man gör så att alla kan flyga och sånt. Och här kan kopiera saker och sånt. Och ni ser till exempel det där. Så season 7 är så nice. Och här har jag gjort en nöt som jag gjort parkourbana. Och vi börjar med den här tycker jag. Det här är nice. Oj. Här låg batterin i vår. Oj. Så. Vi kör att jag får börja ifrån. Nej. Parkour kan vara ganska bra att kunna i Fortnite. Ifall man måste någon gång. Oh fuck. Oj, så man ska köra här sen. Så, jag har inte kört med banan. Det här är resa parkourbanan. Jag kommer strax. Powerbank måste springa till andra sidan huset. Åh, har jag igång powerbanken nu. Så nu har jag igång. Så att ni inte... Men en sak som jag aldrig får glömma. Att prenumerera. Räkna och ge tumme upp på videorna som ni ser. Och glöm inte heller att sprida kanalen. Ja, det är något som man aldrig får glömma. Ni ska kolla på mina tidigare videos här. Ja, ni vet säkert vad jag har mest av. Jag bara funderar på en sak om man ska göra lite mer challenges. Det vet jag brukar vara ganska populära på YouTube-kanaler, som till exempel på Jocke och Jonna. Vet jag, det var en speciell challenge som var populär. Oj. Här var nog ganska svår, men ja. Nu är det isbanan här. Oj. Shit, wow. Oh. Jävlar. Ah, upp nu. Hoppa. Ja. Oj, oh, what the? Inte visste jag att det där kunde hända. Så man skulle hoppa. Ja, ah, men vem... Ah, kom upp nu. Åh, oh, seriöst. Åh. Oh. Jag har inte ens kört den här. Jag kan nog bara hoppa sådär. Nej, det har jag nog inte gjort. Den här. Den här har jag kört. Men den här.
Så. Oj då. Vi är så här. Oj då. Oh my god. Alltså jag kanske ska testa köra med challenges. Oh. Den här är så svår. Jävlar. Så. Nej, vi kör härifrån. Hemmerig. Jag ska egentligen köra i sen där. Fast jag strunt i det nu. Aha. Så ska alltså ner så här. Ja. Och sen då kanske jag ska visa några av de andra öarna. Back to Creative Hub. Kanske ska jag testa labyrinten. Island 1. Får vänta. Nu byggs allting upp. Oj, what the fuck? Vad hände? Här har byggt den stora fina pyramiden. Och sen hoppas jag också att ni inte stör er på att det är så liten skärm som syns. Jag vet hur man filmar på datorn, men sen har det alltid avbryts för mig när jag har filmat. Så jag vågar inte fixa att det avbryts. Woho! Jag har ju också dire, men ja. Jag har så dålig stil på den. Sen, alltså season 5, då hade jag kvar där challengen att jag kunde få sån där XP-grejsimojs. Alltså med XP-grejsimojs i season 6, för det här ska inte vara från season 5 såklart då. Men det var det inte på Dire. Och på det här skinnet så gick det också, Alex vi så hade gått i hela seasonen. Ja, och plus season 6 då, alltså season 5, alltså med det här skinnet. Fast så var det inte med Dire, då fick man börja om allting. Ja, så blev det lite sådär bara, what the? För mig. Nu kör jag labyrint. Numero 2. För att den videon ska bli lite längre och roligare. Hoppas jag också att det blir. Då kör jag 2 i labyrinth. Så nu är det här första ön som jag byggde. Ja. Men vilken dörr ska jag välja för att kunna komma? Jag börjar med den här. Såklart. Är den här som är rätt? Nej. Då är det bara att ta nästa dörr för att kunna hitta rätt. Och sen gäller också att titta tillbaka. Så jag kanske
Så jag fixar metall. Det kan vara så att jag sprungit fel. Alltså att jag sprang fel väg och inte hittade. Kan vara det också. Ja, det var så. Och sen så kanske jag kör någon match. Också Fortnite. Eller vadå Fortnite? Jag kör Fortnite. En creative. Ja. Så. Om ni inte vet vad någon ska göra här i Creative, gör inte så att alla får edit och sånt, för då kan de förstöra ganska mycket. Och det här har jag inte byggt. Alltså varför tog jag back to Creative? Jag tar... Go into Fortnite. Alltså varför säger jag att jag går in på Fortnite? För jag är ju redan. Åh, oh, ja. Kör solo. Jag är inte så högt här, jag är bara tier 11. Det är ingenting. Search chests. Åh! Oh! Oh. Jag ska visa er ett ganska bra ställe. Eller kanske inte, det kanske inte är så bra, men... Jag har ett ställe var det finns plan. Som ni kanske inte känner till. Bam, Fortnite. Ja, sen måste jag bara kontrollera så att ni ser gubben. Eller det var så jag skjuter i alla fall. Det är viktigast. Så, där ser ni det. Jag skjuter. Så. Det ligger i alla fall typ där. Det är så att ni ser nu. Där ligger i alla fall. Jag gjorde för att ni skulle kunna se på skärmen. Eller så att jag skulle kunna se. För jag ser inte allting för jag har en uppstödjare för telefonen. Jag säger inte allt det. Jag står inte heller på det. Jag ska försöka börja med lite mer challenges. Det hoppas jag att ni verkligen gillar. Också bevis på att jag har Victor Royale med Weedbrella. Jag får bara Umbrella med Victor Royale. Vi har syn för den där replayen så jag fick Victor Royale. Den ligger så långt bak så jag vet inte ens var den är. Sen ska jag alltså filma direkt och jag får en ny Victor Royale. Så jag ska verkligen göra det. Och sen så kanske jag måste testa med olika saker och se vad ni gillar mest. Och sen måste jag också
ta bland de populäraste sakerna. Och testa nya. För jag kan se om ni gillar det eller inte. Alla gillar olika saker, så jag vet inte. Så jag vet inte vad man gillar egentligen. Bam! Vad hände? Bam! Och dem. Så. Nu har jag. Woho! Alltså, vad heter det? Heavy Assault Rifle. Jo, Heavy Assault Rifle heter det. Inte så bra på vapen direkt, vad de heter och sånt. Eller jag vet vad de heter i verkligheten, fast inte med alla vapen. Jag vet att Epic Scar Legendary Scaret är i alla fall Scar L. Alltså man bara tar vanlig skar. Alltså jag gillar de här linorna. Vänta, what? Har de ändrat här? What the fuck? Åh! Jag vill ju bromsa ner farten. Fan också. Fuck också. Nu ska jag försöka landa där uppe. Vilket betyder bromsa farten. Bromsa, bromsa, bromsa. Bromsa nu. Och fan också. Hoppas att man kan komma till kistan. Utan att bygga. Såklart så måste man bygga. Så ska det vara så. Så man inte behöver ha det. Så är det för mig. Oscar the unlucky man. Kan man säga. Så nu kommer alla veta var jag är. Så jag måste ta kistan fort, sticka ifrån. Kanske dricka kilen också. Det är min kils först. Tycker bara att burst är ganska dålig. Det är typ det vapen som jag hatar mest. Sen en gång så var det någon som hade AR och jag burst. Och gissa, jag är alltså sämst i världen. Eller jag är sämst med burst av alla vapen. Och gissa vad som hände då. Jo, jag fick en kill. Jag tappade ingen skada för han träffade inget skott. Och inget var ens nära. Ja. Oj, jävlar. Nu är det bara mördalera. Modellera plan. Bam. Vilket betyder jag ska flyga härifrån så ingen märker mig. Såklart han kommer göra, men ja, vem bryr sig. Måste ge mig klar för landning. Klar för landning. Klar för landning. Klar för landning. Landningsbana komplett. Modellering ej komplett. Vilket betyder jag måste modellera nu. Vart den personen är. Där ser jag en. Där såg jag, jag såg en. Men det där var i alla fall stället där som jag visade. Så kanske inte alla vet om, men. Ja. Hoppas att ni har lärt er något så nytt. Och sen typ ovanför så finns det en grott. Alltså en ingång till en grotta.
Ja. Men var? Oh, där är den. Var? Oh, jävlar. Var ska han? Är den? Där! Nu. Oh, shit. Fucking shit, a mouth. Oh! Nej! Ja, det där var allt för idag. Eller just nu. Jag kanske gör en mer video. Då får jag göra en hit och hälsning. Bry mig inte om någon nya dansar. Och bam. Woo! Men då, ja, hejdå. Hejdå! Oh.